man vill ju skilja månader för att det ska bara lov. Man helst kommer mot ut vi har för dem så att månader det kommer. Ja? Jag bara ser det som jag har bett och det är fantastiskt. Oho. Gott kvöld och somol. God kväll. Och hjärtligt välkommen i SMS. Hjärtligt välkommen till Kommunoväl. Vi får ha ett pallbors åra skifte här nu. Jan Lammauke och Roland, vi kommer att styra oss ner slänon här. Og vi er ekvelig fegen om at til dere som folk som sauna inne her, vet at det om omkran som gjerne vil til være her og finne til vi som vi tås om her i kveld. Så så vidt jeg at jeg blir til å fære inn av Facebook-venken til SMS. Her verur alt dette her døylige tiltaket strengt. Vi har 8 velevne 18-4 okkon her, og jeg halte at vi kunne bare klappa så såna leipande fyrtøymon. Her för borgarlistan är det Guttormur i skala. Så här var vi Esmar Johansen i framsökt. Jens Knudsen i Miflasjonen. Kara Johansen och kommunalistan. Nils Jakko Heinsen i Folkaflasjonen. Sundvodal Høfelt i Sambandsflasjonen. Så här har vi Hildur Einsdøtter i Kjøvalde. Og John Reine i Jaunavarsflasjonen. Og så alltid at vi sier, Jan, om man har lyst til å løte, så først du året, tror jeg to hever lykke som tar bare tunga kjutser vi alltid. Jeg får køyre en sånn skjøta rundt, quick and dirty, bare for å lære seg folk som jeg kjenner. Guttormur, ja, hun har bryr vidt her, helt stort. Hever du, eller hvordan er det om folk kunne du være inne i gulven noen om du vel sunn og prøve å finne snakke ræk over? Ongon. Ongon. Nå.
Vi får göra en framsökning och du vill golven John Ökron och rent att fiska akvarier. Inte privat, men jag kom ut mellan några fyrtöker och här räknar man så att räka, ja. Hika så. Det är så en god mat att få funstilla mikrofonen där på, alltså arm vi kommer till det som är ordentligt viktigt. Sån var video av TikTok och du just? Jag har faktiskt inte gjort några video av TikTok. Men Instagram? Ja, här må vara en 12-15 stycken så short. Kvar är klart att kappas vi till 12-15 video Instagram? Jag har inte video just, men jag ska inte likva som hinner. Jag har bäge vid i golven jag har ringt och gjort allt av det. Hika så. Min flasjon, hver har tid til rike mest av sørste vikene? Er det her inne i SMS, eller er det av nett noen? Hver har du vært? Nej, jag var bara inne i lärarstolen. Ja? Här som man arbetar och så man hälsar på. Du er så... Från Götna. Det skulle flere i akvar enn en lærerstol for jeg kom inn. Neckmar inte. Ja, nettopp. Nils Jakob, plakaten er kjøtt her. Hvordan er det at du har to hangt opp selv? Aina. Aina, ja. Og John, Det är jag va? John, klarer du å toppe det med en plakat? Sean, det är vi har 60 plus några fältsplakater. Hallå. Sådan, Jan, jeg har alltid at Orje tog ut, vi tog ut. Ja, det är runt enkelt att vi där görs. Vi där bara teacher så gå kommunkanisna som kringvarsby har gjort. Här är sport folk i havn för att de halta. Här det kräver sälja stora avböter. Och det som de flesta är samt om här vi tar bruk för bättre omstånd det är av bostäder så det är det som vi alla har pratat om först. Och så borde man då borde så att så det man tog den nutchasta flotchen så var det han som kunde lova störst bröting men vi det är ju paradoxala stöv och att den nutchaste flocken är den enaste som är en borgarpolitiker vi. Vad hade du gjort skala? Nej, jag vet inte vad det gör skall vi då runt och gör allt rätt och helt det som vi då just nekrat. Vi då var utstycka sövliga nek Peter Välskaje. Vi då har sett nek askra, vi tar vänt i övot ta mata man bjöar ut uppboer så att säga att kommer vi här skulle prisen som är galtande för att släppa att köpa det och sälja det. Det vill säga att ta laxta prisen och ta bästa göskan så. I halte vid, jeg har kvartfølt rundt av vennskuten og kom der rett av vei, men det lenge vi var mal. Vi får altså kvartfølt det neste komme ut inn, så får vi det bytja først, lesere uiboer og trus, eldre uiboer, og vi får eisen sette ferie og lot uiboer og alt det tingene. Gottamor, tycker flockar är en flockar som borgarlisten, han är en flockar som Lotvis är också stonar en grundarläge om att göra vi skiftar runt om alltså bostäder bättre. Vad är det som är galet i Hanna? Det är kaos. Vi har trus nu kom Hafnia och tyvärr är det så eller att det bättre. Vi har haft inte kommit så är det ödla gamla husen i det regn vill bulldozer ner. Det är väck. Det var seriösa rötter om att bulldozer allt det gamla regnet ner. Men goda och lov så kom Hafnia först och ta vakna i onkor och säga halt shit vi kunde ha Hafnia byggningar alla minuter där. Men nu ser det ut till att vi får Hafnia byggningar runt om forskjelliga ställen i byn. Mitt i mitten till vanliga husne. Och ta nutjasta Atlant. Jag vet inte om det nutjasta men det går så väl en allmän framlöva om att bryta med på en så är det att allt det gamla skramble som ständer efter nu Kissa och Maria Paulsen och Rui och allt det där allt här ryker väck. Storan, flottan, stål, betong, glasbyggning snävir. Och men för att sker du på kan det ha problem för dig som vill ha bostäder? Kas en av det? Alltså liksom för jag sker till på kvitt här problem för allt det som för bostäder problematiken. Det är problem för bojar för alla bojen som man är. Du får en gåan honaliga boj hvis du har haft nya byggningar alla ställen. Det blir för ontrant. Det vill leva i när bojen och det ska vara bojer att leva i. Jens Biflockren melda sig in på banan efter nu här i samband med Börjasväl. Kvart att Biflockren är gera vi bostäder troplagarna som köpa falska. Ja, det kvar säger de också gott att just inte en mer. Troblagen är på att grundstöja prisen i havnen är större. Om man får inte handboiligare så heter det kunna utnyttja neck mer för boiligare pengar. Det är ett av de ting som vi gänger efter.
till att få mer utstycke än mer kan det vi gör. Så det är bara bli vi att utstycke. Så länge det törvar då så är det något utbygga, ja. Jag spär hur framsökna på oss nere stånd. Ja, okkara bo vi så leis at ta i to manglar bostad i Torshavna kommune. Det er ikke antall bygd ned til kommunen selv, så først to at så har en lista velja der en bostad på Sjur. Og det er at vi til å løse at det er en pakke vi nekker måter man kan gjøre det på. Man kan gjøre lot og utboer, man kan gjøre utstyrkinger som dømes har vært suksesser, hvis vi kunne tenke Torsbyrge og inn i Gøte, her kommunen, ger brandmurar så kan man få så en bostad i mitten här och eisne äldre uiboer tätt ger så att läst över några uiboer från de äldre. Men alltså det här snackar som kommunen ska inagera uiboer. Ja, alltså vi har eisne en pensionsfälla som har några pengar som de vill gärna få så avkast av så görligt. Och själva kommunen hon ska komma med karmnon så läs att öka klart och så tar vi ett eisen om att det är vi bostadsskilte det är eisen näka som kommer in och eisen en tjänstejöld som Emil kommer ut och säger för lugga tacka till Nishako folkaflockren jag kan ju för att det folkaflockren är ju spänt på att kommunen ska indirekta att göra på eller så. Det är så vinnaren ger bäst det här bara mot GG bara. Ja, för alltså för åkara par så är det väldigt glad för jag har klarar att utstycka allt för åkon. Men jag aldrig vill slå fingrar i spel något som ska bitchast. Och sätta krav till goset det ska bitchast. Så jag säger att det är möjligt för att jag folk kan betala då. Alltså vi skulle vara kvar ska vara övertjän. Kommunen ska sätta trätnar men ta privat ska bitcha och stanna för det. Vi skulle inte som kommunen affärer att pilla vid att ha sig förlaga till. Som så stundnickar heter sambandslockren som helt här. Ja, det halt jag alltså det handlar ju om planläggning och det är ju kommunen som ska sätta karmanar och sätta några krav till det som ska byggas. Så är det nog så i Hässon att kommunen klarar det känns som att vi blir nöjda att ha där privata aktörerna inne i att bygga. Men ska kommunen i överhuvud liksom som kommunen kan ju bruka sin av allmänna pengar så skattekällor pengar till att sätta insar uppe igång. Tal att det ska vinna göra. Inte vinna en ensamöt, jag hade äsna kommunen ska hjälpa till vid äldreutbildning och läsarutbildning och så framvis, men det gånger allt för sent hvis kommunen ska göra allt själv. Men som sagt, det handlar om att få en längre attlan och att bygga imiskar, alltså geva karmaner för att ha imiskar stötter till där imiskar som borgarna har. Eller kvart är politiken tjoel till oss nu? Alltså man inte om det kommunala eller om det privata. Ja, men det bara generellt går så lös man den här troplagan, bostadstroplagan. Det som borgar om vart är minst nökter vi bostadsmöjligheten i havn. Akkurat. Och det är ju flera ögon som man arbetar samstundes. Det är inte en enfald troplaga. Och andra var inne i att man bär vid att för att det är såna bostäder som är köpta till att leja ut till större leja och vi tar äsna nekv som vill gärna vilja flytta och en mindre bostad och vi att kommunen kan facilitera att vi får fler lota och i våra fel så är snarare att det blir till att sätta sig för en bostad här som bara köper en lot och så kan så sälja till en hus som så var frigiven till ånder. Och är alltid kommunen är att facilitera och sätta trädena för att inte igång och ta privata kan väl bygga det men inte på trädena på handelsträder. Så att en bostad vill att hem är inte vara en handelsvara och det här som vi tar ut efterspårningen är så mycket större än utboja ta pressa prisen upp till att den privata byggherren kan profitera så mycket. Och det är inte den rätta handelsvärden att det är bostäderna hemma i fältet. John, nu tror Sverige för det som januarflocken har gjort det senaste 4 eller jag vet inte 16 år. Kunde januarflocken ha gjort det bättre?
Jag ser på tammat att vi får nu framöver vi har fått göra hemmilt att för att alla gamla bostäder och han skulle vi för bruka och till exempel på tamatan att vi har en vinne som då räväl att bygga och att göra ejeruppor och till några folk som har rätt det men vi har en stor bulker i landet som har bruk för att kommunen kommer in och aktivt stolar uppe i 20% och ger bygga klart sitter vi skulle ha bostäder och kommunerna in att bygga fler bostäder tog att vi har en box som klarar sig men vi har en stor box som inte klarar sig och här kommer vi in Här kommer vi till. Och det var inte det som folkaflockarna för. Raskjelt? Ja, det är pura raskjelt. Jag hade inte vi som kommunen skulle brinna och stanna för ödlen de tänker som ja, alla och bor ut. Så det som John säger, det som Janne flockarna vill ha, det är inte det som folkaflockarna vill ha. Inte det samma, nej. Det är det inte. Kare, du markerar ju annat och i Gotland på sig. Vad var problem vi tog? Kritiserar i det atlanar som ligger fyrligt nu som tid har sett i versk. Eller arbetar vi sig han gjort för. Ja, alltså det som han säger är bara inte till att vi är färdig men att vi har alltså fria allt i Husabrik så vi vilja självande varva där bojen. Så allt att han för Husabrik är fria så det vi kommer inte att leva hackre bitching eller näka. Så vi tar just näck på. Ja, gott. Så det 8 för Husabrik? 8 för det vill säga 8 för i haften ja. Allt öde Husabrik. Ja, till 4 hus. Nej. Ja, är smart just väl. Hallå, Och kyrkja omskylda. jag håller inte till kommunen som kan fria, det är till landet som friar som är mer fortalt så det är nog vits som har haft att få det jag. Okej. Onkur nämnde det ju Anne att man häver alltså man häver några andra ampo som man möjligen kan sätta i verk för att få att det standard till dömes en onkur jag läs ångstandas då en 600 tomhus i havn till att öljan är brukt till stottigar loj och alltså Airbnb och sånt. Är det några tikon som helter till dem som man skulle sätta en bostadsskylt och i gälte att be om hemel till att sätta en bostadsskylt och i gälte? Ja, kvar eller jag kontaktar helter först att som det har hört det kunna förklara. Ja. Jag halte så avgjort att vi tar bruk för att förra för att bostäder vi har brukt till stottigarleie. Men ta mig inte vi till att folk som har sin egna bostad att de inte skulle kunna leja ut till Airbnb eller är stottigarleie. Men vi skulle ha regler som gör det att man inte har bostäder som borde över vara brukt till det. Okej. Ja, jag klarar först och snackar det här. Ja. Part ska man ha bostadsskyltar men man ska även huxa om att Airbnb blev ju stående på att han matan att det var ju att byta om och stint. Det är ju accelererar och i allt det är även 800 bostäder i lötene som ligger läser i havn till det. Så så skulle det innan kanske bruka Barcelona-modellen sätta kvoter och hur snägt du kan slå ut hur slant. Alltså ja, nu säger du kanske det 900 ska man så säga att det är 300 ett land alltså ett tal. Nej, så säger du då där nere kanske i Barcelona är det max 30 vid det du kan lägga ut om var. Vi sa det för. Okej, så men hus som blir bruk av alltså till för hälften av åren och sommarsäsongerna. Det skulle släppa av i. Ja, man lukar för det. Ja, det vill säga att till dömes hvis man har hus som blir brukt hälften av åren och till dömes sommarsäsongerna med på någon i havn till att bli löj ut. Det vill släppa av i. Ja, alltså det är för en ekvar så åkara borgare får inte täcka över högt i bända med att vi sker och då vi må in att gera som hinner storbyn runt omkring sätta kvoter och ädla. Ja, man måste sätta system och hvis det är folk utanför hamnen som äger hus och stannar tom är runt nästan mer eller mindre bättre kommer och eller så alla så klä. Så må vi sätta tjänast kött. En Jakob tog markera för jag markerar att jag tror att det var något samt vi helt dör. Vi tror att hvis du har en hus och du har låt oss säga onkel bixar en hus som kostar några pengar. Att du köpte en hus, sätter i stand, det kostar något. Och inte kan ska leja en par stod då så det är bra att betala då. Så är det att ja, det är större business så att för att leja den Airbnb än att leja det fast ut. Men stadigväck
skal det ikke være så løs at du oppkjøper bygninger vi tog fri eia utlukkende leie til Airbnb? Alltså hvis du lejer til nekta chatlar ut, det er ikke problem, men hvis du kjøper flere hus til å leie ut, så det er problem. Ja, det er rett skilt. Og det er nekka som folk vil til å stekka. I vi på å stekka. Ja, jeg er god så vidt til å stekke det. Jeg har spurt alene, men vi er her alle, ja. Ja, godt over. Nej, jag blev loven om igen om att hur ska byggas i husen som skulle byggas. Nekta sniltasta och bojligaste för folk hvis man helter sig till andra lasten till döms med Gilja. Folk köper grundstycke och en mur, 2 halvar. Och så bestämmer det själva Gustaverer om de brukar 2 miljoner på husen eller 5 miljoner. Hvis en bygge här ska göra det, så är det 5 miljoner. Så är det inte väl. Och så är det inte råd till det. Du kan steisen gjøre det at du bygger det her, og gjørst du akkurat som er vanlig, pura vanlig for, helt oppe i forsene, at man ikke innretter i hele lorstebeina vei. 3 kømer står i boja etter Barcelona, og 1 kammer boja etter konfirmasjonene. Det kan man eisen gjøre. Men kveld til å si, hva er det så som kommunen skal gjøre? Hva gjør man så for kommunaler og Så stykker kommunen ut og står på 2 murer. Hvis kommunen skal fære bygge en rikve husen, så vil kommunen skuldabonden og i lengt fram i tøyen. Det vil si at du er ikke fyrir kommunen for inn og sier, nu gjør det hundet seg av uipåen til dømes. Jeg halte ikke at kommunen skal fære at være uipåer matadorer. Det halte ikke nei. Hva er det, Markeren? Ja, nu ja, alltså ta i Gottorns sfära till det så må jag säga att uppe i Storkött det är och pasta med min tröntor arbetar hårt för att han utstycken inte kommer nämligen att häva sig muren så folk är möjliga att göra sin egna bostad ska vara bojligare eller dörr. Så det är gott. Ja, John Torberger, jag sticker ut för att det som vi har hört för hinändan Janne, det var inte det som januarflocken vill. Nej, det som det är att nu tar sig folk om att vi skulle göra hus om det går så omsitta. Sjön ska bo sig omsitta att det har kommit möjligt till det. Vi ska komma in, vi åker pengar och så tänker jag till och syrka för det att byggingen blir enkelt och pen och skilagå och halvbär. Så fjärnar några knappar ger som billigare så får vi bättre omstöver till bättre läge. Och i samband med bostadsskiltet vi kunne sjøn ikke få inn og gjøre oss inn av øtlet det gamle, men vi kunne få inn og takke og begrense hvordan jeg leier det ut. Og tar vi gjøre noen utsøkninger, la dem for hånden se at det bor skiltet, så slipper hånden spekulasjon i samfunnet. Ja, er det vi? Jesper? Ja, apropå det som Kari sier nu sier han brottelig at nu atlet der for å bygge seg her, Randarhusen her oppe i Storekjøt. Jag saknar det att det är en plan där för kommunerna. En bojarplan där man vet kvart vi byggt kvar och för jag bygger samtidigt det är galdant. För när vi ska det så läs onkel för ett gott husgott. Ja men så blir bygger samtidigt brött och så blir det lust blöv någon att vita hur det rycker Aloise blöv någon och så först 5 bygger höjningsfräscht. Och så spår ni om några kommer in men det viskar för mer som det reella köttet bröt några mycket samtidigt där och ta fyra liksom några bojarplaner nu när han har fria här nere men kommunen kan inte fria man kan heta landsmyndigheterna rumma fria så ta mål lite för lite en längt att göra atlan för kommunerna och öka isen mycket nu vi tar hur höjvik säga nu är vi nästan uppe i Sandvika Chatla i Beijing. Och vi har Arjun här börjar vi att komma igen av värarna kött konka värarna så ökar minkar vi måste äsna ha huxa alternativ att alla vi bojen och så ska han växa och kvar ska det checka för ja gott det är flera bojaplaner problemet är att det är visfilt tror att så knappt det kommer att haft ni upp här och ett haft ni upp här och förskällas den men det är flera bojaplaner och öknen som man kan bygga är längt över så jag kan ha för väver och vind och ätkomme och kloakvirke så hela låste. Men det manglar en plan när gosse man kommer här till du knappt vänt man 50 grader hämtar vi och 140 grader handlar vi. Så har jag att för att det kan ta med borg. Vi ser att de borgare det för flock någon som vatten. Alltså ta tid nu se att er sälja kommunen ska inte vara för aktiv. Vi hade inte tid akkurat vi är som januari flocken säger. Vad är det som kommunen har grundläggande ska göra? Alltså kommunen ska skapa de bästa karmarna för att det privata kan bygga några som gagnar borgarna. Och det handlar om att vi huxar snilltare och att man tar sig om att det är för dörst. Men
det är ju det att det privata bygger ju månader tjotare än det kommunala ger. Och ju fler ändrar det komma, ju lägre för priserna är ner. Och jag har alltid inte att kommunen ska ut och bygga hus och sätta en riktiga pengar i väg för att tar skatteborgarna som långt har köpt och betalt sitt hus, eisen skulle betala för att under eisen får sitt hus. Ja, John? Ja, tar man för att gilte så är det resurser som en ska gälta allt, men ju fler gilte ju billigare vet du. Ju fler vi är här i kommunen, ju fler är det till hålla öllon samfällen som vi har. Det är en oilov i folket, och det är oilov i de som inte har möjlighet det. Och det är det som är så viktigt. Hinne ska nok klara sig, men vi ska hjälpa hinnom inte klara sig. Ja, du kan svära stort after. Ja, alltså nu är jag ju en barnfamilj i Havn och har köpt mig en hus i Havn och det är inte billigt som vi ju vet. Och det går ju eisen ut i det som eisen har stora skuld och som långt har betalt några pengar för sitt hus. Så det privata det kan lyckas som lösa tantroplägen. Ja, John, och sista svär. 50 miljoner till 100 bostäder hvis man bygger sammen bostaden og kommunen har 20% nå. 100 boender til folk i Torshavn kommune. Ja, så synes det for at det Ja, blir Jens. ta snakka om bostäder. Og jeg var ikke kvitt for gode bostäder. De skulle ta lov å ta at gjøre boiler oppover. Men jeg har alltid ikke blitt boilet av. Og så har vi eisen hørt at vi har snakket om låta oppover etter andelsbolig. Det som har alltid ikke hoksar om det at først tek du et lån til kjøpes og oppoverna. Så har betalt av til lånet, så skal du eisen betale leie. John, du vill tydligen markera och för innan försvara bostäder. Det blir januari för att vi ska komma väl för dögnet. Nej, det är vanligt men det som problem är det att bostäder blir en politisk kastblöka. Man är ju pilka vi och så skulle det vara till det allmänna, så skulle det vara privat och så skulle det vara åter allmänt. Vi må in att huxum kvar bitcha vi till chans till som har bruk för det. Hinner ska nog klara sig. Sen för man har sett vart allt så ska man bara fjörde och tror och kommunen kör 20% nu. Beina vägen här så får det helt säkert lägga en 34% ner hvis vi bygger skimsam samstundes och enkelt. Ja, för att ta det här till annan artikel om folkflöjten och samhällsflöjten. Det som Janne Flock säger till att hinner för att något klara sig. Kvart lyckas som missa till välbjärka och av vissa kommuner för in att bygga en rikva bostad. Vi har inte att man ska vara välbjärgare för att sitta harst ut i. Det gör vanliga barnfamiljer eisne. Och jag har alltid att... Vad var det spurningar? Ja, det är som kvart för av de som är rymliga välbjärgare. De klarar att köpa sin egna hus. Men det är inte allt som klarar det. Kvart för av målet kan de tjata dem som väl klarar sig. De missar inte av vissa kommuner för att bygga en rikva husen. Nej, det gör det kanske inte utöver att det är skattepengar vi har brukt till det, att jalta ner på att det är hinnon. Men jag har alltid ägst att... Ja. Jan, jag har alltid att vi skulle till runda den här parsen av spekulia. Men längst för är det som längst för det som politikern damer allra bäst. Det som är mest utörsligt det är att ja eller nej. Og det er grøys for lenge tog, så vi får bare kvar hånden opp, eller lette hånden være nyrre. Og spurningen er einfalder. Skal kommunen få seg hømmelt til å sette bostedskilto og gylde? Hånden opp hvis det halder til, og hånden er nyrre hvis det ikke halder til. Ikke så kjøtt. Ikke så kjøtt. Vi så kjøtt. Så det kommer gylde, jeg har ikke gjort det. Det kommer gylde at man vel. Oansa hvor valgten. Super. So far so good. Ja, så får vi till ett annat mål som det blev nämnt i sig här kan inte så kring varför just Middelborgar kan det kunna huxa sig vara bättre i kommunen. Och att de vi skift någon som skora och helt näkt här var bojar planläggning. Och då får vi över att till tickon här av borgarlistan 28. Det är mer men ja, hjärta blå i tycker av flotchet as man stonar ut från. Kvart är trubbelage vi bojar planläggning i Torshavn kommun. Det är en bojarplanläggning har inte varit fyllt i flera negv harransvar. Ta är arbete i början i 2014
Ta så det folk och gjorde målingar av om för Arjamar och om för Odjarveien, Gustav Vera bygg här och till Sverige längt så jag kommer. Problemet är att bojar planläggning vill inte hilden. Det ser man alla ställen i infrastrukturen och i skolan som inte har rökter. Det skulle inte vara några problem i regionen och kommunen hvis man hickar 15 år fram och tillbaka. Vad händer om 15 år? Grafen i Hackstone säger att det är för att bygga sådana folk och det var så gammel och det var sådana bad och allt det hela. Till själva ringt att säga okej, om 15 år har vi bruk för 3 mån Edelsheimon och vi har bruk för 4 badna gröna träd. Problemet är bara att man margerar alla tyna så att 2 ut till 15 år komma, så är det. Alltså grundläggande troblagen as det är men planläggningen är väldigt fyllt. Planläggningen är inte fyllt. Jag vet inte om planläggningen är gjord om jag har hukt 15 år fram och tillbaka och kvart folk väntar för att bygga här. Men hvis man hickar 15 år fram och tillbaka och så kan man stilla den ena från varje synder upp eller synder ner kvart och i samfällan och vi så. Det blir inte fyllt till det som är problemet och det ser man alla ställen. En annan för vi där till Lacknostone att han nutchaste flockren är han som man försvarar den verande politiken av. Kan det heter man att som tittar just skall. Nej, jag hade inte velat säga vi tar just något. Vi tar en god omsättning som arbetar professionellt i början då. Som det har lust efter, ja? Jo, vi lust efter henne. Hon kommer nu och med till särskilda bitchesamting där och vi har ju det allmänna bitchesamting för allt och till och här ständer då är du skall nu. Då är vi nöjda fäljes. Det som är ettlöst, det är kanske den allmänna bitchsamting du väljer enterhukt så läs när att det kommer mer skilla allt då. Så det har vi bruk för. Ja, jag vet bara vägen Snackar om allmänna bitchsamting. Ja. Jag har en röstjakt om allmänna bitchsamting. För den som kommer ur januarflöjsten här vi får haft nya här och där runt i byn och alla ställen. Nej, går det. Dropp. Vi har allmänna bitchsamtikter. Problemet är att det var brottar alla toina så gör man ena särstaka för forskjelliga matriklar här och där. Du gör onkel som har pengar att bygga news. Och sälja det för stora vinning. Ja. John, det är januarflocken som just är fris ner. Hur man då när väl vi börjar planlägga nu och fyllkötteln i bitchsamtikter. Alltså vi har fagfolk som sitter och arbetar och kvanta och det gör gott arbete och ja, brötningar hämtar vi först. Så är det ett fagfolk som är i morsen? Nej, det var någon som sitter här nere som har en utbyggning innanför Ötje som gör det. Och så är det sån vit, eller de som sitter nu och vånande omkring dem som kommer att sitta här sättande som så lusta ästene. Men politiker skulle ästene vi ner och skjutja möjligheten. Vi har stora balenter som vi man ser efter. Vi kunde inte bara bygga ut efter. Vi måste ändå också, okej, kanske när på in omkring så ska man bygga upp efter för jag kan knyta näck bättre till areal där för att lägga och natur och jag bygger själv upp i miljö till ser så byggt samtidigt. Det är paradis att göra. Så allt är inte från det utla. Ja, Hildur Charles Flockren går så han nokter vi Gustav Richard det står liksom de börjar planläggningar och så. Kusi Charles Flockren nokter vi and ser börjar planläggningar nu på inom. Vi tar en god Atlant, det är en god kommun Atlant som var gjort i 2020, men tyvärr har politikerna inte varit några visionärer till att fyllkänna. Så är samtidigt det som säger att det har en goda bojarskipan här delt som inte har gjort ett mäknar arbete, men till politikerna som har trobladj ett myndigt. Alltså politikerna trobladj, vad är trobladj vi politikerna? Att här har det som kommer fram är att man kan ska ta ner någon ser av mål och då kommer och utan fra som vill ha och köknen och så gör man allt för att få ja. Så det kommer ett land pengar och så lusta politiker. Så snart tid startar time som utanför. Ja, Jersson. Ja, det är hallå, det är i samband med jag säger här bitch samtidigt när så börjar bröttar och gör särstakar och allt det och det är att understöd cherry och parkeringsvi skiftar tillföringar och allt det slash dimensionerat till allt det här stora budgetroi som ska igång. Och så såg vi symptomen till dömes vid det spittelvatt det är problem och så framåter. Och det är att det manglar en längd till planläggning som man kan göra och för ett gott husgård som ena pengar. Och så bröt man bara ett tog som man helt det. Och i Skiljeväl en politiker han vill mynter om en byggning och det är inte
eller det som tog kommer standa efter fyra, det är att du har klippt stora byggning till att Det är inte som politiker som damer väl kunna säga är lustig efter dem som ringer till mig. Ja, men han ska också också borgaren. Alltså det skulle ju eisen höras att det är mål som vi vill att granna höring och så fram efter och hitcha eisen kvart är samtidigt undan för en byrå. Vi är så öch någon. Ja, men så grund. Alltså, jag halte her er for nek ad hoc, Bijarui. Ska döma er om det? Jag sa också med ett VS-stretch som hejar en avkøring her uppe, Sætta, i Høyvøk. Så gjør det her flest avstikkere gjør det. Men det tar langt brøyta. Hadde ble gjort det skjei. Hadde alt kolvet oppi her. Og du har æra sen eisene at hokløsner. Ja, men du får lov til å bytte hatta. Planlegging og ta bråda til nesten første år, så får det brøyt. Så det passar mer. Man skulle haft bara längt till planläggning som kunde halta. Så man säger att vi tar en planläggning nu och ska halta fram till X. Ja, samtalsstation. Ja, alltså det är nämligen att vi börjar planläggningen, särskilt att ha och nu kan det ta Archer som ett döme. Man vill ju vita långt för att man byggt det där första uppbyggnaden runt Kongavera att man själv inte får pitcha långt ner i hian. Och här är det öljande kvarter vi att man pitcher en länkan väg och så är man hus ut till vägen. Så det alltså heter en hövsväver vid husen till och man huxar inte om att det ska vara grannalä och att det är folk som faktiskt byggver skulle trivas här och att bötterna kunde få ut och spela utan att det blir ivkort eller man ska följa man ska stanna hit ute och jag kan vinna för att trygga sig att bötterna kommer tryckt i vägen. Så det manglar att det ända ner längt till Atlanten som man helt sig till och där borde vi lycka mycket om det var hejen eller det var Kari eller det var det som satt i spursen och så skulle man helt sig till planerna. Till alla dessa brödingarna kostar isne nekva pengar. Ställ sig för stor vals för du inte en politiker som man kan ringa till när man har problem. Det kan man gott, men alltså det är ju att förlägga för mig och göra det på en väg och man du kan vad det är som trubblar. Ja, fackaflocken så att det kan trubbla och augusti över största såna ståarna. Och häst nöst med alltså. Jag vet inte ordentligt om man ska säga akkurat det senaste åren, men att man har lagt mest till är att det som blir vikt, det ser väldigt ohappy ut i min ögon. Det var ju som att det är större kassar som var plantade eller container och man lag på en annan. Och till första vita är att till hämtan hatten och till hämtan bratten görs väl beka. Det är ju inte spårt efter vad det grannarna halta. Schalt om du varst det att du har inte utsikna tjadar forever, ja? Det vet man. Men härifrån och så till att det ska vara bitchast så tatt. Jag vet inte. Nej, jag haltar till att det ska vara mer som ja, som de flesta haltar är att det ska vara mer långsiktiga planläggning som man håller sig till och inte blir väl bröta. Ja, men det har inte alltid varit så. Alltså, jag samma spårningar som sport Sundbo. För du förstår inte alltid vara en politiker som vinnlös men kan ringa till hvis du har ett gott husgott. Jo, självande. Självande skulder här. Ja, och så bröder vi bitch samtidigt när du synd. Ger ett undantag. Ja, men det är en samma rum. Det ska helst vara mer än det och mer än Karre och Marie Sösne. Så allt vet alla tror jag arbeta samman så jag kan så kommer vi gå så där och snacka samman. God sommar. Jens snackar med Hosa-lösner. Karlan Vaxarbreit är ett gott döm ju det. Det var projektera i Bojranon. Här byggningen skulle stanna zigzag för att bråta vintern så det inte blev stormar i mitten byggningarna. Och så blev det här brott. Vi tar löste sig bättre att göra byggningarna förut. Ja, men ta ju utan första byggningen kom och stod nästan ut i avvägen. Ta 80 onkrar sagt stopp. Omskylda här var feiler händer här orsaka här feiler händer heter gör det inte. Det gör det inte. Och så fortsätter bandamådan. Bom nian efter så då nu är en katastrof. Jag ska se att när började det gå galet och inför galet så skulle kommunen säga till. Meningen var att byggningen skulle stanna parallellt med vägen och det skulle stanna zigzag så det så att brot i vintern. Så så vinter skulle vänta 50 grader tvärför så blir det mindre vinter. Sten 4 blir det sätter vinkelrätt av vintern så är så att ussningen som är 20% av dygnet kör drönande i mitten. Och då blir det stormar i mitten här och är inte plats till bilar, inte något som helst.
tog at det løste seg bedre fortsatt trådene få. Det er problemet, at det ikke ble stekket på en veien, da jeg feiler var gjort. Så här då kommunen för att ha ett visst etterlit som minner och för regler i galtant. Ja, det var brott, det var ju en planlegging. Det var en planlegging som var till att husen skulle vara vid till att bråta vintern så att man kan leva upp i öst. Men det blev slöjfa på en väg. Det passar inte som man säger att grannarna inte var spurter. Grannar var spurter, det var ångan de hörde. Du säger omkring att det var privatbyggningen efter det. Det passar resten. Men jag vet om det här överste husen som blev byggt här uppe. Han sökte bojra om att få vänt byggningen för att kunna utnyttja. Han åkte två stycken som vi såg i. Han fick ett noktels. Så han svarade att vi bättre parkeringsskift hvis han vände byggningen så här. Han fick nej. Ja, helt då markera. Ja, tack för det. Jag saknar att man tar i att vi planlägger bostäder, att vi sätter människor och de som skulle bygga och bötterna i mitteblen. Alltså malen som har varit rymliga näckfrån om tar man tar sig om bojarplanläggning. Det har varit så mal om kvart att gå att kjolaghuset ska ligga. Kvar nu räknar vi. Det var också en mal som vi alltid har varit gökt och forskjelligt. Och när vi skulle vara skala tror jag så var det en bitch samtidigt här så fick man arkitekter att välja ett nytt öke så skulle det lite här och på så tänka men det ligger stadigt omkastande. Kan du tänka här kvar? Nej, det är ju samtidigt att det ska ligga Ester Bridge. Men det är i halta short borgmästaren har hoppat fram nu så det är glädjligt. Janavflokkeren og kommunlisten enig om hestingen i Løtene. Passa det Janavflokkeren? Nej, det som det är att vi har en byggning som kostar 600 miljoner och landsstyrelsen ser ut till att tycka sig väl på det själv. Det sätter Louis och Charles och hur skulle vi så för att sätta en perleplacering av bindarna här nu tar man kvar 1 miljon eller 2 miljoner till det. Att det här kommer inte för inom 20 år så det till. Jag hoppas att det kommer för, men att det säkert det ska vara i havn. Och vi må finna om det här nere, men vi får inte binda hatt och öke till att kanske lunka försök från landstyrelselötene. Ja, Hildur. Jag skiljer inte av oss ner att det här är, ja, jag vet inte vad det kommer ifrån, men stedsättningen av Kjolaghusen har varit allan vägen runt. Och så är man kommit till att stäga, och det är här som kommunen är avvist, och det blir en capping, och Kjolaghusen och allt detta projektet här är en part av bojarmänniskorna. Det är inte bara ett Kjolaghus vi tar om att medborgaren vill vika ut, har vi bondvis gansan, och allt det här virkemet som det här till avledda virkemet, han tronar som för att skapa till bojen och för allt följar och för flera folk och ja, att vi faktiskt då vi kanske inte omynda och hur stor en tydning för det här var för allt samhället att Kjolaghuset kommer. Det miljonerna här. Vi blir här. Håll kött. Ja, jag har alltid ägt att en havnamarsta råpa var skåd, då ska man ägt lust efter. Nu sa jag tekniken där och att Kjolaghuset, eller vi såg där och det var så ordentligt flott ut. Men det undrar jag också att det var 16 parkeringsplats till ett så stort hus. Alltså, huxar man inte att det kommer ganska flera 100 fall, hur skulle det komma att fram till att det var signa Kjolaghuset? Ska det lite här, eller är det ett annat sted här det är bättre? Parkeringsskifter man kunde lagt det. Och eisne synergieffekt vi ära stålar kommentarna hus är i kommunen. Alltså, så tror jag att det ska flyta haft? Det är inte här nu sagt, men jag spurs till dem så sorste då inte. Hur kan man släcka det här vid Svinnar i Norrland husen till dem? Men det är inte akkurat en sån mal som är väldigt jag knappt läser mellan som alla samtom rullar skrev. Det är väl li här först så blir det flott och så spyr man fack pojkar och ett land där. Så brukar man pengar på det, arkitekter, tekniker, och så kommer politiker, vi gör inte det lugga. Ja, det är så här, men medan man så arbetar vet du, så är jag att få en fyrbilslös, som man säger nu, landet bara sätter 1 miljon av nästa år till det där.
Men kommunen eier for inne hitje etter hva bygninger man hever, som kunne brukas til fyrbis til at kjøl like hus, og her tåser vi om nok snakket år fram i togene. Ja, ni ska kom. Kjølehuset må ikke legges her. Under onkel omstå. Kui. Og det vil være en katastrofe for Torsjana av. Det kommer at litt blokkere for at noen alle ferskene at fram. Vi var der og pratet vi han om her for ikke lenger til å si av sørste vika. Og her ble så sagt at 70% av øtlån var som ble omskipet eller innskipet til førjer. Vi har brukt i Torsjana kommune. Så fikk noen selv råkne ut. Men alltså akkurat här vill bara sagt att Kjolagehuset det ska bli lite här. Men öke som lagt ut till det så jävla det större. Ja, mig för gäst och här ja. Ja, alltså att Kjolagehuset är så det viskar för mer som om att det här är ju i norra, det här är i Köpenhamn och det här är i Osland. Och så skulle vi ha det eisen mitt här som eisen blir diskuterat hade kvar sig där själv att du har frakt, du har ferafolk, du har allt i en perveldige. Parkeringsplass nevnt av eisene. Føringar då illa for opp eller ned etter parkeringsplass. Der skulle ta bøk. Hetta kunne være ned. Østlandet kunne være ned om her i flaten parkeringsplass. Jag Roland till mig hur markera vi för att runt av i den här parten men Arjen vet låt oss släppa av paddeln och kara. Hur ställer du upp för framsökt? Vad ska det greja ifrån? Ta jag tog till avgörande så säger vad ska det för ställa upp för framsökt? Ta var onchen ohäftig politiska listan. Nu är det två men kommunlisten är politiskt ohäftig så ta var oj. Är det rätt att det kommer till kommunalpolitik då att det dreier sig inte om avgifter och gröna kex eller lösningssamband, vinstrapolitik eller högra eller avskär en politik från tingen och då att man sitter i samkommun vid Kjolald och man vill ha ett Kjolagshus. Nej, du läser du ska tjäna borgaren och du ska göra det bästa för kommunen. Då är det kommunlisten. Kari säger Kjolagshus. Jag har alltid velat att det här är att det lyckas som sista vi brukar orsko på i hesen omfärden. Kaffe och kaffe kommer ut av borgarna. Kakor så jag snutlar vi av. Det är välkomna få att det kan ta i spårständan här sista spårningen. Ja, handen upp och nej handen ner. Spårningen så ljående. Skall Kjolaghuset gerast och Estar och Bridge. Det hade snöjt, jag vill lov att argumentera något som helst. Det är unnskyld, du går handen upp. Nu kan du handen upp eller inte? Det hade inte en ja-nej-spurning. Det är det nu, och så kan du inte handen upp, eller inte, så har mitt i middelen. Här två som är grej, ja, att linje är då, nej. Intressant. Det är 400 arbetsplats av kajene. Tid, vi tar en liten... Hej, är inte vant att ha man för en tjåpadlär eller tjålakhus om vi får upp att det fler arbetsplats. Hallå. Och han kommer inte med kutschor. Jag är vant till Torsjana havn är akkurat nu blivit no-stå. Hej, är inte vöre flottningren. Tid som är här till det hjärtliga välkomna för att få dig kaffe och kakor. Vi suttjast attor om 20 minuter till 5 minuter i halvkon.
Bum. Tid, vi färra så smått igång dator så om man har något så färra vi att börja att sprida dig här uppe. Så ska inte det kon så droppa en kaffe i krysset och sätta dig ner så färra vi igång om 20 sekunder. Okej, tid. Vi börjar ju på ända ner 17 halvleken av oss ner Palpors och skiften som vi har i kommunvalen 2024 här i SMS en som avor vissa mamma eller pappa eller assistent sitter hemma och vill gärna vara här. Så viktigt är vi streama då på Facebook vänkan och cha SMS. Jag får nu att presentera det här falskene och det har just nog så kött och gröt. Och de klappar bara leipande och som om att de menar att ordentligt shot om det inte gör det kvar affär. All right. Vi börjar vi borgarlistan någon här åttast av borden här. Vi tar Birgit och Hammer Jakobsen. Framsöknar där Sjur Zachariasen. Miflockren är där Anna Margreta Otthammar. Kommunalisten är Birgitta Baldvinsdottir Iversen. Så färdar vi till Folkaflotchen och Astrid Bräckman. Sambandsflockeren, han är man över vid Anfinn Bräckstein. Och lyckas har ett övelses från Bräckman till Bräckstein. Men till Tjauvalde, till Heidelhav Elgarsötter. Och så har vi Jaunarflotchen här, Barbara och Djurus. Flott. Jan Lammauke, inte minst. Ja, snackar om största plakaten i havn för töjna. Men ja, som sagt, vi tar som det som borgare ettlösa oss här och ser stor kannisk kring vart någon. Och att de öston är så inte patnöch. Det här är ett öch som man har hört också näck för mig förna väl ska någon man är hört till tojer om lojare för det stonar som har sagt upp och det är det höjde starsfolk hopar som har sagt upp. Det skulle mankla in i 103 för patnagar så var stå plats i kommunen. Och så har vi då jauna från föräldrar och det för att man gånger med folk här i havn och man nu står en att lucka över det till där man klarar starsfolk ut det. Så Vera borgarstjórin det senaste 4 åren han hevur nekvat hava ringa samskap. Han for Bräckstein kan ikke galla. Nei, jeg har øyla gått samskap. Vi tar ångan på ylist i dag. Det kan det være stafest i dag. Det så läs at ta åhäppna i ödelsnä till badnatallet fattlande. Vi tar ångan på ylista, men ångan för äldre som har bokat sig in och skipanna har kanske inte funnit första prioritet. Vi tar upprätta stackstånd öke vi i 20 miljoner. Vi tar skilsumter, Tøymajottan och Rakster. Men det är i avbjörningar som vi tar löst och vi tar görsta öl till felet av böjra som sitter. Vi tar var samt om att gänga fram allai. Ödlig samt i ödlån. Vi kvart hände det att en stående står över stånd till det manglande starsfolk. Det är en avbjörning. Här har vi eisen sett in och funnit en merittuppbyggning. Vi tar görsta näck som flyter oss fram allai. Det är just nästa som flyttar fram. Det är näck var en man som allt var här man hör det av onkel stående här att starsfolk att la rymma till det står så lite. Är det lust nu väl upptaktna? Ja, det är så att det till starsfolk så är det omsättningen som tar sig av toy och vi politiker har armslånga princip för toy och en av lösningen som är nere i misstånd och vart han är vid fast frist i normeringarna så är att man inte skiftar ut antal är så snägt eller mer eller mindre så det var en av lösningen och vi har en fantastisk batten ungdomsstalt som löst i hatta till oke så att det blev fri i stånden och man hickar fram efter och man samt och tejer att komma återstar. Ja, Heidi Lava från Tjauvalde är tid samt att här är hon så lös och hästnörs nu. Nej, jag vet inte hur kommunen Anfinn bor i. Det är aldrig alltid så fantastiskt. Starfolk trivas inte öch någon, så att man säger nu är alltså dejligt att nu är det en bojliste.
det är så en helt annan trobladje, men det är att starfolk inte trivas ger ödlon i samfunnet en kjempetrobladje. Da foreldre ikke kunne ha gåa samviske til at de elver sine bøttene stån, så gløyer alt okkara velfærd kjål. Folk mistrivas av det samme. De vet ikke om bøttene har det så godt som de burde haft det, og de vet ikke om de skulle hente det om en lytla løte. Vi må til å gjøre et ordanstek. Jeg har alltid ikke at samgången vi anfinn har gjort det som de skulle, og det som man nesten lover i det vel. Hva er trobladjen? Hva er løsningen? Du sa hva er trobladjen? Hva er løsningen? Løsningen at vi skulle få til startførsen at trivast, og det øyelig einfalt. Vi skulle ikke begynne halda fram at oss om at vi skulle hacka normeringer. Vi skulle få inn av minka badnabøkene som her, så løsningen at startførsen ikke føle at det skulle hava 20 hender og 2 høtt og 20 bein kvann det. Vi skulle inn at teka tøymar borster som ikke til badne. Badne skal være fokus frametter, og vi må stekka, vi ikke har lurt etter at tilmann som kommer. Vi var grei tilmelder om at vi skulle hava tøy til anna arbeid og tøy til badnene. Ja, Birta, kommunlistan, hver versjon av oss når passar? Ja, hei. Jeg vet ikke hver versjon passar, men det har vi finnet godt prat, vi badne og ung, det som arbeider her. Og det viser seg at det hever ved store tropleger som blitt badne i øyelig negv. Og et som vi da kommunlistan også har beina ved, var vi skulle snakke med røttefolk for å finne hva tropleggen Et størst problem som i badnagarsøysene at leisland ui normeringene. Vi av kommunlistan vi får å flytta leislene ur normeringene, så leisland får hosene seg om de tingene som hun får, og hun får sett bedre karmar for stånden og planlegging, og starfolkene kunne hosene seg om bøttene. Jeg skal ikke tro på at det er underløyerne rundt hver ligger trobløsene. Nei, endeløsene ikke trobladjen. Det så at vi tar 23 stånar i Torsna kommune, og tar delt opp i 4 ender. Man har gjort det så man har sett 4 endeløyer inn, så der har så noe lunta lykka nekva stånar under seg. Og der det her som en rådgivning til stånsløslene, så at de kunne løslen kan sparre. Da man sier til løsle, sier man ofte øyelig ensamhetler. Man kan godt nok snakke ved hina løslene. Men at de har en rådgivning opp i seg til å stole og eisen vid det fortsalige, det bare godt. Så vi skulle ikke slippe å kunne ha en ekra enda løsle. Ja, Astrid Breckman. Ja, jeg har bøtt noe ansinger, altså aldre, og vi tar en fantastisk stånd, vi gjør skjulig heppen, det ikke alt som så heppen, og det vet vi vel, og det nok så hostøyt at høyre at alt funnet, ta i folk, altså leier stand og gråta i det og vike, og beint at han har så stender onker fra kommunen og sier at alt ordentlig godt. Det ikke ordentlig godt. Det okkur skjale, og ta tåse vi de som arbeider i stånden og tjamunobøtene, så sier at normeringen ikke lei. Og så må vi tåse vi til og lurse etter timen. Ja, Birta, du markerer det. Ja, jeg kan godt ha samt i at 20 millioner korter i øke og i et størst svart hål. Og så også at pura samt i at Leisland skal pura stå under meringene, men først må kommunen eisene teka og djeva Leisland stående til lønner kronene som det koster, og at de lønner stigen som folk også. Så bare nå råkner man lønner puljer ut etter mialtølen, som det vil si hvis du har folk for høyne ansientetet, så du bak ut på poeng på en av det. Og så husker jeg eisene at det rævla nek Leisland, så jeg husker vi først, jeg minns at Anfinn lovet at han får det vel, at han skulle enderskå enda Leisland. Jeg halte manglet vidt hva akkurat oppgaven til dem, og til en Excel-check-funksjon om det skulle være reidla grønt høl av botlinjene. Men altså, det er lønnen rundt trobladjen, kan kommunen gjøre noe vidt her? Ja, ikke lønner, hun kan ikke gjøre lønner sammenregningene, men hun kan godt føre inn og real lønner fortsatt. Det vil si at det gjør man alle steder, nekva stedene ut i bygd. Man teker, ja, så snakker nomstrøyngar, altså de 24, så snakker vi oppe folk å si til. Her teker man et mialtall, bare ikke nomstrøyngar og ikke hjelpe folk. Så beina vet du har folk for høyene ansientetet, så du under. Ja, Barbara, du markerer. Ja. Jeg vil hodla si at trobladjen og det stående økene, jeg har delt i 5 punkter. Det til dømes manglende ressurser, og her under vil det så fysiske karmar, og nekver småloter som de øyne har vært og tåse vi baden ungdomsstøyden i Torsand kommune om.
Jag håller att vi ska börja tåsa så att föräldrar och som skilja vad är det vi tåsa om. Trobolagen är att föräldrar kanske starfolk ösna, kanske datanalagare och hackar upp efter politiska skipanen, kanske inte ordentligt skilja vad annan nå väl. Hvis vi tar manglande resurserna, starfolk och mangel till sig till hög utskifting och mangel på kvalificerade starfolk som kunde överska kvaliteten och arbetet, själva arbetet till sig velaja och omsorgan till bötterna som är och här. Det kan skapa uttryckliga och till det som det vi görs. Ett annat till badnatale som har varit ökande innanför det flera årene, nu minkande och ja, som sagt. Och det gör vi också att det är troligt att ge de önskade bötterna till nej uppmärksamhet. Inklusion, tar vi tåsa om inklusion av bötterna som har särskilt törv, som kräver eka resurser och vänjning av starfolkene. Och så är det föräldrar samstarv i ösnen. Föräldrar må vara tillvita om vad är det för dagstånd vi köra bötterna tjocken till? Vad är det för bötter som kommer ut efter dagstånden? Lika kött? Men för att bara ta punkt 8. Vantande resurser. Det måste vara något som en trubbel som kommunen har gjort. Som har gjort? Ja, det är kommunen som inte har sett några resurser in och öka. Man kan säga att kommunerna börjar att få egen uppfyra det som öknar. Mellan annat har man sett under löslarna i Torsjana kommuner. Jo, men som att det var en trubbel som januarflockren och samhällsflockren i Kjeltna och Noxnäck. Jag håller med att man är rädda stövna, kanske syntor, kanske inte rädda allikevel vi har sett under löslarna. Men man finner egen upp för de små detaljerna som jag har haft som jag var väldigt viverskande till där stod erbjudanden som vi har av det som ute. Margareta? Jag hade att det visade sig att som det stod att det öliga troligt att tillträcka utbildning startfolk så till att säga att det är skiftande folk som är inne ganska mycket ung som kanske är natur och det blir sånt att stå och köpa någon tycker jag är här. Ett som är alltid att sommarståndsleiare kanske visa av att det nettopp är för nek läslelö tror omsättning i kommunen är för hålla sig till. Alltså det för nek leiare innan det så eller patnörsche. Det är för nek lö att skulle jag kunna ta outger alltså att som ståndsleiare har du kanske inte nog outger hemelt emot till kan man kunna tänka sig. Och det kan göra till att folk inte trivas ut i arbetet och starvet det här. Man har nu för korsen höjre atlaner om att sätta en diktarmänare trä och ett läsleri innanför omsättningarna. Det har man prövat i äldre ökning och det att man nu har gjort innanför det stående ökning. Spårningen är om inte man äger kanske att göra mer arbetet till stånds läslerna av stenen. Och medflocken har så som man mål eisne att ha byte som är det 30-40, alltså 30% samma bort någon och så det 30% samma vi här du kan planlägga och annars skipa omstörningar som man helt är bäst att stämma. Ja, Britta Tomakarian. Till eisne hade fackliga argument att man manglar nek fagfolk. Det som är ordentligt ohappy eisne till att man häver faktiskt borde dagstonen vara en rekryterings paletter till ungfolk som kommer in så att de fick hodla för att läsa nomströje. Det är bara inte möjligt att ordla på samma mat i det. Att det här var ungarna speklar sig ut och man manglar fagfolkene som är ordla tjejligt. Och nu försätter att som har haft 2 flockar inne eller tog 2 flockar in och måste ta en flock in. Det vill säga vi manglar ju 500 nomströjningar så det blir på den måten. Det är ordla ohäpp. Ja, anfall du släpper att ja, anfall. Ja, jag vill göra några vimäskar till det som är det. För det första är det normeringen. Hvis man tar lasteltøymannar på sjur, det är alltid vi ett samtom, det kjæra vi. Det influerar så att martøymannar kommer til gulvet. Og det er rette vever så at leieren kan hushavnes starfag og røkt. Og vi skulle eisne erkjenne til at vi har byggt stående rettelig anlegg ut, har vi givet oss dagstående øtje, vi har ikke gått nok helt av lykke. Og næsten som funnet i mentamannentene har vi sett en nøgtsem kan i gang, for jeg kan da nøgtsemme mittlen starfag og eisene samstånds til kommende fortsatt at jeg ser penger av til å bedre om arbeidsomkvarve inni av stånden, selv om kanningen ikke ferdig i gang den. Og det næste som jeg vil si av eisene, bare ved faglighet, minst til, faglighet er det som mangler, det er det som gjør til at vi har bruk for
faglighet i stånden, og tog har vi sett i gang en merittutbygging, hver folk kunne lese og få lønn, og få faglighet lebande. Og det er det som alle ståndsleierne melder atter, og sier at det er immun. Det nästa som är bara ja, vi vill lägga fram det. Jag måste bara spänna på ända längre. Det ser vi med. Nu tid då. Ja, men det är ju ett punkt för man förlorar inte 3 och 5 kom. Ett punkt bara. Ja. Vi känner inte januari flotch någon att vi skulle vid öja och Torshavn kommun ha en vision för det sån öke. Och en par av visioner som handlar om normering, og ta jeg tar om normering, ta hukse om tala bøtten i vøkkestova. Her skulle ikke være mer enn 20 bøtten i en vøkkestova, og det er ganske lengt til å gjøre skikta. Men maks 20 bøtten i en vøkkestova, tror jeg vaksen, og i badnegarstova, 14 bøtten per tror jeg vaksen. Hvis det er at vi propper bøtten, en rikva bøtten, rikva vaksen inn i en stova, så kan det gjøre det samme hvordan det faglighet vi har. Tui orskan är stilt. Men det är ju som det var räfest det. Alltså det är väl 6 per vuxna när det står, va? Ja. Alltså så vi tas man ger lötni är ju rätt. Till samtidigt. Det tas då säger. Ja. Heidi, jag sa turist i ölet vad du anför snacka ju om vi ser pedagog utbyggningsna fjärrlästren eller hur det kallar det som Torshavn kommun vi vitla just. Ja, jag riste ganska hötten när gå alla löte. I början jag riste hötten och då han tog sig om att nu hemma just en nötsumskanning om man skulle eftermäta. Men redan det var en just en eftermätning av andra lästen han man så inte lust efter så hur ska man få lusta nu? Så gärna samtidigt som Janna Flockren säger att vi skulle minka badnabalkarna. Hur skulle vi blåa vi röna att sälja uppbyggningar stöje så lågt att vi får ett merittuppbyggning som är näck lagt stöje det som vi själva bjöd i förrjon. För att nökta en torv som är här tog att vi inte rökta det som är det. Vi mantlar inte namnsfröingar. Vi skulle bara viffära ordentligt vitt dem så kommer det att öka och tror vad som är där hvis vi gör arbetsomståndar ordentligare. Ja, vi har ju hört rötterna av jury framsökt den. Nej, det är snägt på hjärtat. Ja. Nej, jag hade bara att det är otroligt att man sätter att en situation att på det väl så ber man att ta oss om det är som ökning och det är som övning och det är alltid det som är alltid äldre och man har allt det som är samgång och ta som man nu allt lost och så får man helt vid nytt välskaj och realize ner trubbelaga ner trevnarna för oss är ett problem fagligheten är ju kärn trots det är så att en erbjudning och till en erbjudning som tar vi för deston men till en erbjudning som tar vi för flest välfärdstjänster där. Och ta allt det som största kommunland någon som tank kommunen som ska tildrea te som flytt att ett land näka som vi förresten är så jag tror bloggar i Netflix hon är negativ eller vi tar netto fraflytting av föring för toina. Ja men så är det ett öke som är uppfräfast. Uppfräsas ta på till mer pengar. Det är på mer pengar ja. Astrid Bräckman. Ja. Ta i tas i startsvarsen och stå någon chapatten som är så ser jag det är två ting som gör att det är strivast och att det är strongt och det är för lite normering och att jag glömde ta nästa. Det kommer efter. Men inte för det bästa. Nej, inte bort ner. Ja, Birgitta Tomer. Nej, nu är det bara samt i neknas ting som de har sagt fram och undan. Jag är själv 5 böt, så jag har neknut att det står något. Det som man må hitta efter och är samt och att det är inslut hvis jag utför att läsa namnsfröje. Det som man gör nu, det som använder vi med rätt utbyggningarna, det är man just för att man samståndet som startfolk utbyggva sig faglighet, till det blir näst ytterligare arbete för ett öke hvis man vet hur man gör och inte bara hur man gör. Det som man nu gör är att på hända maten så varvar man startfolkene till arbets och det här kan utbyggning. Och det som alltså man kan inte snacka om att vi manglar blås och man kan bygga nya stonar. Vi måste hitta de stonar som vi har. Hvis man ska inte trivna in någon. Hick efter karmen och några startfolk arbetar under. Jo, vi skifter. Vi ska minnas till att det är en stova kanske vi 16 bötten. Anken av bötten får pauser. Det är on Atlantägen och stonen under öppen 9 timmar nästan om dögnet.
Og startførsel ligger eisen undersned, og heter eisen vi at minka om trivnaien. Så vid og i kommunlistan vid at lagen er bedre om karmaner, til det er for helt sikkert ørt som trivnaien, bare for startfolk og for bøtten. Altså, det som alt basically, det som alt sier til det skal mer penger til, er ikke det? Altså, jag vill inte lite, alltså tar man kommer till välskaj så har man så snäcka pengar. Det snöjer sig om räfesting och i halt det och vid att kommunlistan vi allt samt om att vid att la räfesta där står och öka hesa för och bruka mer pengar för att få det att trivas. Alltså det är som du kom tankar om vad du skulle säga. Just för det. Det var kom tankar om det. För lite normering och Anderlechtland. De vill inte ha en Anderlecht och de finner en Anderlecht och inte lust att dem. Tar du ångat över harter eller tar du följer att du ångat över harter, tar du inte smart till sist. Jo, vi ser alla samt om att pengar är en trobladje. Hur skulle man ha pengar till? Alltså en skipan som man häver i kommunen till att man häver sån här syskjen av skipan, alltså att man betalar bara för det första badnet. En fin mat jag finns mer pengar det är att man droppar till skipan. Det är inte för gott oskott, men man finns inte mer pengar in. Heidi. Ja, det vill bara vi märka att det var huskott av Janaflösten för man tuttar så gärna. Och han pröjsen är bara ökter kvörst år. Och nu kostar det faktiskt mera att ha ett badnastående än det kostar att ha ett växtove och ett badnagar. Så man må lycka hitta som tölning. Det har kostat att nästan 3600 kronor att ha ett växtove. Okej, så pengarna kommer in ära väg. Pröjsen bara hackar för det första. Ja, du kører en politik ut som jobbar öliga deilig och sexåter vi att nu ska bara betala för ett så snöjts du prisen in efter spekla första år som standard att det är dyrar. Afen, heter du Charles för var det bara för sexåt? Ja, jag vet jag är för gammal till att ta som att jag men okej, låt det vara. Jag kan pröva att nej, det var väl inte. Alltså här är det skriften kvalt. Man för Brexton vi var inte för sexåt. Ja, det var nej det första I man svär på Anderlechtland. Det var Joel skulle Anderlechtland. Jag fick henne och jag gjorde en evaluering. Jag fick inte mer låta i samgången för att göra några vänner och göra brötningar till att dagston öke och yngste att vi behålla henne och så kan jag se det schalt om signas för på väl och på I helt har ett liv så nejot så kan det stäffasta av 40% att så någon nökt vid Anderlechtland till hon en sparringspartner och det stövet det beroi. Det nästa som eisen galdande is ner. Det ölla viktigt att vi har ju klara helt stånarna vi lycka tar som det har byggt och det ger också en uppbjudning vi har byggt nytt och nytt har vi ju startfolk. Ta vet nu sätta med rätt utbildningsgång och få facklat in som Barbara som bilda säger det är rätt matet till landet. Vi ska leva upp till 30 trusch halt det äter så sort äter pedagoger och jobbarfolk. Vi tar motsatt. Vi tar nästan 5-600 jobbarfolk inne. Och det skapar en åtgärd. Nu får vi och i 2028 får vi över trusch pedagoger ut och ett halt för in nu I februari och på 30 vi har läsa till pedagog. Det är fantastiskt att vi som kommun för ut karmarna för att få facklighet in av stånarna. Det är det som ska till. Sure. Jag vill också kommentera på att ja, det kan gott för vi får en annonsföringar ut med nu. Det är mer väck annonsföringar som alla kommunland och förbereds dem. Vi pratar om kommun. Annars är ganska många kommentarer till detta vi sista skibanna. Nu har vi som ett väldigt haft det vi gärna vill bäst med onsdagen och chabarna familjen. Vi tar oss om att fallande vårtal I förrjun. Så egentligen så hade en sån skipan hon äger överens. Tog jag att hon det ena som tycker att vad ska man säga att vi har solidariska skipan som gör att Sverige blir attraktivt. Alltså som barna familjer som kommer fram. Men vi måste få mer pengar på en eller annan måte och ge till mer lockande arbetssökt. Är så att samt om att normeringarna är för alltså ska man säga. Är som ser man där för hur eller för låg. Alltså att man har nu kan det 6 per vuxna eller så att vi skulle justa mer lockande till arbetsfolk vi att arbeta örs någon vi har brott på normeringarna. Vet han? Ja, just normering må man hitta efter och vi har era kommuner som är förmyndarliga I mot att bryta det till resten vi miljon. Och en grund att säga till att man ska bryta normering och
köra fyra tog in till med annat en kanning blev gjort, det minns vi säger det på inte Janne, men en kanning blev gjort att 30% för några få när sen var lönarstid 2, det vill säga att jag arbetat under 2 år, det vill säga man måste sätta tog av till att lära sig nutje fölken upp så att det får ho till och inte få hodla arbete här och inte renna skrutchande väck. Det är mega donalig, men det kunde inte stanna över 20 år gammal för en barnagarstove. Det blir still. Jan, I halte vi slår rundt denne parsen av her. Og det gjør vi som vi gjør til Johanne. Vi har hånden opp og har hånden nyer. Og vi tar ved oss ikke at vi er ikke ordentlig hørt alltid, så vi sakner grøsvær fra Øtlund. Skipanen vi syskene fra trådte skal hon setast urgylde. Angen, kjøtt, okej. Vi så bra ikke spurningen. Normeringen skal hon opp. Ettla sätta tøyma til 9. Ja, men vi tackar dig nog våre. Han får upp till Ötlund. Shit det förpliktar nu. Jan, jag alltid vet för vad gör i sättningen. Här har vi då en överskrift att normeringen är borta att väl det är allsamt om. Vi får ända vi att också om äldre öke. Jag var inte fyra kanaler vid det här frihetsbrevet. Här tar stått att 3 folk av bojlistan till röktaråsplås till kommunen här över och 18 som var akut tarvande. Och det här äldre öke till ja, vad ska jag så borde jag kanske sagt att vi där finns ju nytt. Nytt om på här för januarflotchen det var Harald Johansson. Tack rätt skilta. Tjena Lutland, Björn Luca välkommen. Det vi äldre någon det var så östnäka som det pojkar och just kan inte cha kringvarsplan om här man yngste bättar i kommunen. Man har ett äldre rå i Torshavn kommun men inte något annat musik här hur vill jag ställa upp här. Hej det du nickar du så som du och på vad det man vara. Ja, det är nog så grejt att Katzenholm har lagt det tydligt ut och jag vet när pratar vi gärna om akkurat det där. Att ta du inte följer att du är hörter och i fall för sent i tillgången att du är hörter till sist. Hur ska du så tydma lägga det några till. Jag tycker det är grejer svär. Så där man haft ett äldre så det bara är en sorts symbolspynt så som man säger vi har det äldre vi luftat. Ja, vi har brukt hvis du väljer att geva öron folk känner rött som inte är bojaslimer då har man en äldre nämnt alltså mot det för tås som är en dagsson och öke ligger runt en och nästa större öke men äldre nämnden är för sig. Så hvis du inte klarar att ta som nämnt till äldre öke någon att lusta efter felan och är du sett något gångt så är det inte grund till att häva dig. Och det har ju folk för att det inte var hårt så har det heller inte ho att ge oss något tog och orska till något. Det tycker vi är öliga grejt. Anfinn, det kan sluta på svärpak. Kvui är det inte någonstans som sitter i äldre annan som tymmer och sitter här. Jag vill bara säga att det är öliga viktigt när man sätter ran nio. Man definierar vad är uppgaven av ranen. Vad är uppgaven av tog. Och det är alltid inte man har just grejt. Tog flyttas inte. Det och jag har sitt i Sheldon i sitt i Bojranon ett att fotla uppåt men jag ser bara du måste definiera vad uppgåvan är att ha en bulken att sätta nio som man vet vad likeligheten är att time som valt in det alltid är manglar. Ja, Birra. Vad håller tid och jag så att det till kommunlisten. Vad håller tid ska göras äldre rösten. Har tid några bo på det? Jag också vill komma äldre röje som du borde ta om. Vi i kommunlistan vill inte absolut att dräfesta ett gott samstarv vid äldre röje för att få alltså så att det som att ser att tutningar Mikland vi spelar till vad man ska göra ut i öknen. Och vad man ska göra till inte quick fix där vi då alltså att det är Edlesheim eller äldre gör alltid topic till ett väl. Men nu har vi starvast äldreöknen lunch och du ser att han till Archan akut plus te är akut och te får en hemmatjänste så det är inte så att det inte får några tjänste men vi av kommunlistan håller det att vi skulle vara huxa örvus vi skulle sätta näck mera förebyggande in att skulle inte ända av en Edlesheim allt för tulja man ska hitta efter vad man kan för
Hvis vi tuksa at vi tar några borgare som uppställer till ett plus en Etlesheim. Hvis vi kunne sette 4 byggjande inn, vi til dømes å hava, nå får jeg bygge et nytt Etlesheim oppe i Høysjøen, her det 16 eldre utboer som vil et midtlenlig, til nek friere få det inn her årenstein for å fylle Etlesheim. Vi skulle ikke ørves jo på eldre utboer, vi gjør det ut, vi er ångan vi er kommet, altså ånkurs er ikke det gjørst, men det nekver, det nek som skal gjøres. Alltså nek skal gjøres, då det nek, alltså vi tar så liksom en bit ruinas annars vi skulle ha en flöjde stonar flöjde heim. Ja, nyttar inte bara bitcha att vi manglar starsfolk. Det är akkurat det samma som manglar att det som nu vi manglar starsfolk och öknon så vi har nöjt att huxa i era banar och vi i kommunlistan vi inte att trycka trivna till bo och starsfolk att det ska vara mera än bara rökt av starsfolk och öknon och hur man gör det till alla vita arbetar vi alla är trycka förlägga männing till det var öliga nekv avfaglar som arbetar ut i öknen och det är fantastiskt arbete och att det här ska vi trycka att det vita kvärt det gör och inte bara Birta Borgare liksom. Ja, jag har alltid här att vi måste huxa länge till planläggning här och vi borgarlistan är purast inför vi måste ha senior bofällskapet nu. Och vi helt faktiskt att vi hade inte uppfunnit jobbatalation men de har så läser frasöknar för äldre ranon så ständigt att det har arbetat vitt och haft det uppe i 6 år. Man gör den gallupkanning och nöjchan och så vidare. Och alltså frasöknar för äldre ranon är faktiskt larmande, bekymrande att man inte tillstår vi på rad överhuvud. Så jag också senior bofällskapet kan vara vitla utsätta tojna till att man har bruk för en röktarhemme och fyrbyrka ensamme som eisne inte så gott i äldre år. Bara lukka så som skilda, alltså en bofällskap och ett land som mindre om ett kollegie för äldre. Ja, vi fällagsrumon och det kan vara värstö och det kan vara träningsstö och sånt och det är uppåtgående nyrre och det ständer eisne frasökning till äldre år att det har hukt efter alla möjliga ställen i norra landet och i undrus faktiskt av att häva det än. Alltså ett som äldre år är pojka i 6 år. Ja, som är skyldiga. Det kan ska vara en fråga till lunchtid ställa upp att här. Ja, sure. Ja, jag hade det nu börjar jag på något sånt mittelöstnar och mittelöstnar är nog lätt. Och nu häftar vi att nöjla när vi att kostbödelsen på Aschan. Här ska lugga för vi till sövn att han är fallen ur så ska du dubbla och utväsja. Så också så vricka. Och det som häver vricka är nämligen mittelöstnar. Det är ordren salsen så va. Och ordra är snarare att mittelöstnar som man brukar för. Tror jag att hvis vi inte att kvart normalt för. Alltså ord så till så där man släppt alla stänk och så omlastning, ja. Nej. Hvis vi inte att kvart att Edles reaktorensplats kostar. Så kan man räkna det efter som är i stöden, det ligger om en 600 000 kronor var. Och särskilt vi också om att vi vet att 60% fler försplussar och gång och arbetsrätt så är det en allmänna gång. Det vill säga att du helt att skulle ha mer lösningar som ord, alltså mer omlattningar plats. Vi skulle ha fler mittlösningar. Långt rätt för först någon tar börja äldre och nämnde vi skulle slä att för så grannland och chock och nämnde hit efter äldre boilen gång. Hit efter äldre uppbon och här som man kanske inte har tränat där för mina. Och hvis vi tittar efter talen från Beth Anton som är ett legal Anton som är ett som möt så visste jag att en först plus är gammal förjon är en tring dörren Danmark och det jag tjänar för medellöst. Ja, Margareta, du Margareta. Jag hade det också överligt att hos om hur som det äldre kostar. Det äldre skulle vi minnas till här ju bidra och i näck herrans år och arbetsmarknaden har betalt skatt och jag hade att det man får inte bara virring in när man tåsar om äldre folk. Ett annat som är till att det har särskilt prioritera i näck herrans år. Det så jag vet. Då är att du har som för råd till att bygga en byggning. Men det är att fylla den byggningen vi folk som kunde vara under i gamla och låta det vara aktiverat jag om det så det har ett meningsfullt liv eisen som äldre. Det manglar den grad. Här var en välfungerande 16 i boendesämne i visst och stöden som jag bröt sig då. Här var det ett folk till arbete som något har vakt till tvärhatter och det var 40 bo inte minns med rätt.
Det lovar inte av nekvån. Så trobladjen är inte liksom det fysiska, det är inte betongkassen, det manglar fler människor, det är starsfolk och inte som trobladjen. Att det är näbjörg, ja. Och så är det eisen till att hörven så äldre är ju imiske. Alltså, de kunde inte utgöra sig en kasse och att skulle göra det samma, alltså skulle ha så med tjänster. Det är att mangla eisen bostäder eller utbora möjligheter så att du kan fylla lite den stora huset och in en mindre utbo. Alltså bostäder har ju gjort en runt vid här som för några år sedan, men det är för gjort det samtidigt. Det är inte långt äldre folk som kommer in i det här utboende. Du har inte vet om det. Det här kunde vara en uppgave kanske att äldre i samarbete kommunen. Alltså inte för att det är mer styrning i så måte. Ja, Astrid Bräckman. Nu har min fantastiska mamma arbetat i Edlesheimet. Hon sitter här. Inte blev pensionerad. Horsjan? Ja. Ordla rösk. Bara pappa med klappar. Det är mega cool. Han är stolen i Orlanek. Ja, nej, men i procent. Vi var i Rättjavik och så att här var helt övrigt tankegång till samband vi heter vi Edlesheim och Uiboer och att det faktiskt var samman tvinna. Det ska inte bara vara en enda stö här som du ändar. Folk blir ju äldre och det skulle ha varit ett virligt liv och det är öliga smarskt alltid att man häver Uiboer och ingen ska bo under, men vi starsfolk. Här allt tror man kan göra snö. Ja, nej, jag huggs bara vi är färdig att bygga Röktarheim på Storbräckå. Här kommer man boplats som man löser tanthöven av bojelistan. Vi skulle läsa till att projektera och Kallafyra en äldre del Kallafyra och det skulle du gång köta stjärlet till det är törver att vi är här. Men det handlar om att sitta vi tar ord är det till rehabilitering, uppträning, men att det kommer hem och i hemmene så må vi eisen sette inn ergo og fysioterapi så det får hjelp her hjemme, så løsner at det kunne være hjemme så langt som gjørligt. Gus tycker vi det, gus så får vi det över hemma så långt som gjort. Vi är geva dem den tjänsterna som de har bruk för. Vi skulle ut i hemmet geva dem den tjänsterna de har bruk för. Samstundes skulle vi bygga äldredepel som hever det rätta omkvarvet, här det kunde vara samman och sälja sina sethus och flytta in i en äldreubo och göra ett honalt omkvarvet till de äldre att vara i. Det tror ganska synd och rymligt att spela det att du säger ganska utlavar synd för onkel, men det är helt andra flockren som har sitt vi valde nu öljan är kvar och vi har ett äldre rej och du snackar om en äldre depel, vi skulle ha en äldre depel. Detta som äldre rej och sagt i 6 år. Skit är just. Vi får igång med det nu. Okej. Ja, Heidi. Ja, ta i falskene til Harald tog vi hesar setene, ta var det långt projekterat till att göra att alltså äldre samboende eller ta lösningarna i Kallafyra. Men man är rörst igen när det är soppe och i 4 år och man är inte just något. Så det var klart för under och man är inte räfest det och i mån till det Edlesheimt man bygger nu upp i Höjvik. Det kunde eisne være gjort og gjørs nere velskajen og nøstene nå for man under det. Man har haft 4 år til å gjøre noen sølger avbøter og beter av eldre øtene, men man har valgt andre ting fram om samstånd som man har språkt skuldene vid 300 miljoner. Anfinn, det kan du slappe svære på. Jag kan svära på det, för det första alltid ord är den bästa ullevan tar som kommun och gör så långt tid och det är ett bojra bitchar herrarna och det undanfarna. Och det är det vi där bruk för rehabilitering och så är det att man kommer vara långst i egen hemme. Det är så okej på en måte, men då är det ensamme, angest och käsemme. Så jag har själv haft en mamma som inte trivs över hemma, man var för friska färra och Edlesheim, men det är inte så vi och det är akkurat det här definitionen i mitten. Och så är det här att det är oallmänt, vi har tillbud till det äldre i barn, till att kunna få träning och film och kvart så innan. Det är sådana aktiviteter som hjälper till. Och vad var nästa spårningar? Ja, jag vet inte om jag har sett han för, men jo, en spårningar är ju för den som har sett det här till januarflotchen, Jan. Da vi har haft det här äldre rej och pojkos här, deplaner, jag vet inte vad hon kallar det. Onkel kallar det och slå kardemommoboy för gåmål, eller kollegier för gåmål. Da man har haft tid tillmäld till det som äldre rej vill haft och det har pojkos på att det 6 år. Kvitt det inte komma. Det må vara tror att man har räfest och man inte kommer till det, men hiver igen. Man är upp räfest något annat. Ja, jag ska ställa ett
bøyra bitjar herna kvar øron. Jeg skal ikke skugga undan jeg sitter i en samgånge. Minst til, man røyner alltid å være samtidig bøyra i, borgarna fremme. Hette bare ikke kommet så lengt. Og så et annet. Spårningen Men hvis man vil det, kan man så slokna via to for det ræfesta. Og på akkurat samme måte at det neste 4 årene som du gjør til 4 år. Nei, det er ikke. Du får ikke alt jeg kan få inn. Ikke gjøre, det har vi sagt, og det sender echt akkurat velskra. Vi har prioritera, og derfor vil jeg gjøre frem at retta. Vi får inn av økene og forbedre det og holde det ved lykke, så det får sånn bedre trivna. Ja, her er vi. Ja, løyga kommentar til det at ikke tog at penger er noe som skal ta som til, men gjør gå folk opp i kronen og øyren. Men det er mer at nevne at her er en middeløst, han middeløst mangler, og visse kostnader for nye eldre, så er det at middeløst rikker. Og det er her som vi har vært alle så en gang. Nå du har nevnt at vi har prøvd eldreøyber for. Bostad prosjekterer av 14 eldreøyber på Åhensha som ble til vanligere bostadøyber for en fyr. Hvis vi tenker til det som man gjør i London rundt om oss, så setter man kanskje 100 bostadøyber. Vi er noen halvstøplige mine så snart at vi får effektivisere røktene og folk kunne trøves og samarbeide hver nøyre. Og her hever enda kommunsamgången som sier at jeg så ikke gjør sånn. Ja, Birgit fra kommunlistan. Ja, nei, jeg husker at her vi har mennesker oppe i kroner og øren til, sånn det er overraskende, men det snur ikke om kommunpolitikk, så er det sånn at det akkurat koster. Og hvis vi sier at et røkterhetsplass koster 600 000, så kan man også huske hva kan vi bruke at her pengene til hvis vi ikke blir vi til høyre at alt blir vi har snakket om, vi må bygge nytt, vi må bygge flere etterheim, vi må fytles til etterheim. Vi har ikke startsfolk, og vi skulle huske rehabiliterende. Arn ord, ta var det 4 folk av kortlist. Vi skulle bygge flere av ord, og vi skulle sette kanskje det tilhold, her folk kunne komme ut til at mennesker skulle ha, vi skulle røkta alla dimensjoner, vi skulle ikke bare røkta den fysiska törven, vi skulle ha den salalige törven og ha den sociala törven, som fyrbyrget at det kunne være heima som långst. Men alltså en par självsen till är rösten det är rösten som möjligen en andra röster. Att det är som att du andra vi badnagas rösten och sort. Det rösten en starfaka tro på allt. Hur gör vi det här till ett mer lockande ställe att arbeta i? Vi da tar av nok så person i okra velskap, så vi ser at vi nøyes å løse til tale av overfaglærde hos dævene for Gjøtje, og det er en større fyllerom nå til vi har en halvskole og han ligger i Sore, og man finner ikke det av hvordan man ferdig ut på en arbeidsmiddel løtje. Og det ber simpelthen ikke til at vi gjør eldreøtje, eller ganske særlig faglighet når vi er eldreøtje til en lokalpolitisk kontrollblokk. Men alltså ska det är väl en landsuppgåva ska en flockar börja någon tänka sig att kvar en skola ska ligga. Visst vi inte får lust det så nöjas vi att göra ett annat. Det är bara värdelöst. Okej, det är den andra lösningen som är på det. Anfen, kan du sätta till att lösa det? Hur ska du göra det till ett mer attraktivt ställe att locka startfolk till? Det är för fackligheten upp och det som vi har gjort i dagstavnörsnon det är att folk släpper uppbygga sig under vid lön så att de kan vara hemma och köra sina familjer och göra bidra in och öka det som ska till. Och vi i Torshavn kommun stiger utom kassan till landet lite rohavna vi reisar för här för utom karmanar och göra en skipans för få fackligheten in och öka vi landet inte löst att landet löser den uppgiften att sätta till tog taka vid initiativ i kommunen och det har vi gjort i Torshavn kommun och det är i värsta stolter av. Så är rätt här det tunika till det som man får säga. Ja, jag vill mer säga det som man säger nämligen lön under utbyggning är en vävra affär. Men jag har själv finns ju huvudland nämna för att man kan göra en äldreörsson. Det är på samtidigt nekvna time som kommer på en från Birgit och nekvna öron. Att vi skulle vira ättlesarna, vi skulle göra truna och vi skulle inte bara huxa som vi gör det att ättlesarna faktiskt blev röktar hem. Vi skulle ha ordentlig virlig ättlesar att det utan gör det att ett dröm om att jag gå med eller sitta och spela kort och dricka glas av vin som med öron äldre. Och det heter sig sport till. Harald, Ja, nei, jeg husker bare mot til eldretøplen Kotlafire. Jeg så snart Tjåveltopp vid 2016, og de utskåtte eldretøplen, og til det som vi i Jannerfløsene får rute opp på nå. Vi rutta opp i
politikken och Tjåvalde. Det kunde just näka ut 2016 till 20 Det var 4 miljoner sättar av till att projektera att det är störst här i 4 år. Därför gör det nu. Astrid. Ja, nej, efter hade vi utlært om starsfolken till var en stor tropläge och omskylta, jag måste säga det, till att skolan ligger i hovet, det ser inte ut att vi får flottan, men om så folk till att säga att det blir så dorsta leia i Sore hvis du ska läsa här, att det blir släkt till. Så till en stor tropläge. Men hvis de kunne lese ærestene, kanskje som kjøllester eller et eller annet, arbeid i myan, et eller annet de kunne få løn og leste, omgå det bedre. Men atter, fjellbrøttere bosteder, vi starsvalgte, akkurat som lojest ord, men ikke bare et sort rehabiliteringsheim, men akkurat som blanda vi bostøven. Ja, Birta, vi får til for Svensk. Jag halt alltså vi nöjas att längt höra planlägga för gångt vi senior bofällskapna till en slav fyrbinding och I huxa att jag vill inte folk upp I pengar men ensamma det gör så att ensam så allt nere kan man huxa om hur mycket det kostar samfällan om vi folk sitter ensam ensam I mån till lackna vi känner och Anna så till att folk skulle kunna uppleva pastor en fällskap och ta äldresår och äldre och man kan skriva sig upp nere från man har hållit 3 år gammal det kan man så diskutera när det är rätt men vi nöjas att huxa fram efter som fyrbinding Birta, lukka for til Østnem, så. Takk for det. Vi av kommunlistan vi får arbeid for at Gåmul skulle trivast I Torsna kommune. Det skal ikke være til sleva inn I alt så vi kan daglig det. Og det skal vi får trykke karmar til starsfolk så at de får noe meira enn bare røkt. Och så för att trycka förlägga människor och låta det bättre ut. Det var verkligen fantastiskt hjälpar för att det står nej och äldre någon ens och det står och vi må inte glömma det. Så det är faktiskt de som håller ögonen uppe. Hvis det är för dig så var jag vet inte hur snäckt det fylla och det står nej och äldre men det är den största parten här och då må vi ge time och viring eisne. Ja. Jeg halte at vi har hørt nok så nekve på på møvelige løsner, men hvis vi skulle runde av vi øynere løsner som man kan forholde seg til, hånden opp, hånden ned, og et kollegie som vi har vært hos som I kveld til eldre borgere. Skal det bli just? Depel, vi kunne kalla det eldre depel, kollegie, ja. Eldre bor, ja. Ja, vi där. Okej, akkur skal konstrueras och om kallar det kollega eller depel vid det må vi finna av till sådana. Det I halt att vi säger att det var här. Tusen tack för att hit kommer här och gröt fra I kväll. Och tack för att tid var här och lytte och gott väl ta dit kommer till. Kunde du klappa för väl någon? Takk for det.